Och avslutar vi matchen och Villa vinner med 4-1 och därmed klara för semifinal. Vi tackar naturligtvis Vänersborg för matchen, domarna och den publik som varit här. Med det matchresultat som är på tavlan så spelar alltså P17 semifinal nummer 1 i lördag klockan 9.00. Villa mot Vetlanda. Den andra semifinalen, nummer 2.